Hej! Tja, tja! Tja, tja! Vad heter du? Jag heter Elvin. Hur gammal är du, Elvin? Jag är 8 år. 8 år? Jag känner så här. Du är min framtida idol. Jag kommer minnas det här för resten av mitt liv. Vad vill du bli när du blir stor? Jag vill bli som Samir. Han sjunger bra. Vad ska du bjuda på? Jag ska sjunga Samir, sa bitch. Oj! Oh! Förlåt för svärordet. Bitch, bitch, bitch. Vad ska du göra här ikväll? Jag ska bringa med den här sången, jag ska springa några euforia.